Nordrøya i mitt kjøk. For i dag kommer du på besøk. Läget är helt låst, det är en katastrof. Var ska jag börja? Och hur, vilken äcklig odör. Och vem har vågat fimpa i mitt smör? Men bland tomma flaskor vin och trövar odiskat porslin har vinden fått tag i min gardin. Ja, jag tror jag tar en paus och vilar lite nu när sommaren är här. Ja, då bör man ta det lugnt. Det känns överila dumt att plötsligt börja städa. Men hellre sitta här och glo. Det är en underskattad syssla, kan du tro. Och kanske lägga patiens och inte längta någonstans. Nej, bara lyssna till en humla. Och så fort du är här, bär jag av. Ner i sängen, älskling, du och jag. Och sen ska vi gå en promenad längs med ån. För jag har massor att berätta. Och vi tar en paus och vilar lite nu när sommaren är här. Ja, då bör man ta det lugnt. Det känns överila dumt att plötsligt börja stressa. Kaktusarna lever samt en ostbit på ett fat som är grön av gammalt mögel och har fått evigt liv. Tack och lov för sommarvinden som får tag i mina gardiner. Och vi tar en paus och vilar lite nu när sommaren är här. Ja, då bör man ta det lugnt. Det känns överila dumt att plötsligt börja stressa.